Mikael Damberg, socialdemokratisk gruppledare. Varmt välkommen. Tack ska du ha. Nu har du chansen att replikera här. Ganska oemotsagd en stund framöver dessutom. Vad vi kan förvänta oss av en socialdemokratisk ledd regering framöver? Ja, först vill jag tacka för möjligheten att komma hit. Och jag kanske inte replikerar för mycket på det som är sagt. För att det är lite intressant att höra en regeringsföreträdare som säger att vi ska göra precis som det är idag. När vi ser att andra länder flyttar fram sina positioner. Jag hörde inga nya idéer om hur man flyttar fram våra positioner i Sverige. Vad är det som driver nya riktlinjer till Sverige? Och det är det jag kommer försöka fokusera på här idag. Sen kommer vi säkert ha en diskussion om skiljelinjer sen. Jag kom in i den här frågan därför att jag fick Stefan Löfvens uppdrag att titta på jobbpolitik brett över alla olika gränser. Se vad vi kan göra för att få fram nya jobb. Och det vi konstaterade är att om vi ska klara vårt långsiktiga mål om att få ner arbetslösheten till EUs lägsta 2020 så krävs det stora insatser. Och vi tittade på alla olika områden. Vi började med exportindustrin för Stefan har sin bas där. Vi ser att Sverige idag har tappat på exportsidan. Vi har tappat på viktiga tillväxtmarknader. Och därifrån följdes en diskussion där vi tittade på vad andra länder har gjort och upptäckte att oj då, flygplatsfrågan, flygets fråga hänger ihop med det här. Vi gick över och tittade på besöksnäringen, tittade på, det är en ganska bra utveckling vi har på besöksnäringen. Det är en näring som växer hela tiden, men vi ser att våra grannländer gör mer strategiska insatser för att öka besöksnäringen och de har lyckats med det. Vi kom in och tittade på flygplatserna runt omkring oss för att komma in på flyget specifikt och såg att oj, de har tagit marknadsandelar. De har stärkt sina positioner. Och Sverige och Stockholm riskerar att bli lite mitt emellan när de andra gör sina satsningar. Vi tittar mycket på Danmark som hade en modell som faktiskt där både näringslivet, den regionala strukturen kring Köpenhamn gick in, men också staten var en aktör för detta. Vi fick lära oss sen att Connect Sweden var på väg att börja bildas. Och då sa vi, då behöver vi inte bilda någonting nytt. Vad skönt. Det är ett engagemang på gång som är spännande. Men det vi funderade på, vad kan då staten och Sverige göra för att stimulera en sån här utveckling? Och då vill jag skriva under på det som sades här innan. Att det finns ju de som liksom talar ner flyget. Men herregud, ska vi ta oss till andra kontinenter, då är det flyg som gäller. Ska vi ha snabba förbindelser i Sverige för många av små och medelstora företag så måste vi ha flyg. Det är en verklighet och någonting som är väldigt viktigt för vårt land. Sverige är ett litet land som är väldigt beroende av vår export. Det är hälften av Sveriges BNP och då måste det här fungera. Och det som är roliga med också besöksnäringen är att man inte bara ska räcka export i de gamla termerna utan också titta på vilka som kommer hit. Så det här var viktigt för oss. Och då tittade vi på Danmark som exempel, sa att vi skulle ha en aviation-strategi för Sverige för att just promota fler direktlinjer till och från vårt land på viktiga tillväxtmarknader. Och då funderade vi på, om det nu börjar byggas upp ett Connect Sweden, då är det ju inte det som vi behöver göra, då finns det. Vad kan staten göra? Vi har lagt 300 miljoner kronor i vår senaste budget för en exportstrategi som handlar om allt från att stödja små och medelstora företag för att lättare komma ut på marknaderna. Men det ligger också pengar för att öppna nya ambassader och konsulat runt om i Sverige. Därför att Sveriges närvaro på viktiga tillväxtmarknader har blivit lite dragspelspolitik. Jag vet inte om ni har hängt med, men vi stänger och öppnar ambassader lite hur som helst de senaste åren. Det är inte särskilt strategiskt att säga för ett exportsammanhang. Det vi säger är att om vi skulle öppna nya ambassader eller konsulat på viktiga tillväxtmarknader, då skulle vi kunna spela med en sån här aviation-strategi. Och säga att staten är beredd att gå in här och öppna närvaro här när vi för diskussioner med andra flygbolag, med andra länder om hur intresserade Sverige är. När vi säger att vi vill lägga mer pengar på Visit Sweden och även för att öka marknadsföringen av Sverige men också destinationer i vårt land, då kan det spela med i en strategi för att få till stånd fler direktlinjer. Så vi vill använda vår både besöksnäringspolitik men också vår tillväxtpolitik och exportpolitik för att boosta en sån här nationell strategi för Arlanda som är den flygplats vi har tillsammans och måste fungera. Så det har varit vår utgångspunkt i att driva igenom en fråga om att vi driver kravet på en aviation-strategi och där staten är en aktör som driver det här framåt. Jag vill säga det om ändå frågan om flygledning som varit uppe och glids lite grann på frågan. Jag vill bara säga det att vi tycker det är bra att man på en små flygplats runt om i Sverige kan lägga ut sin flygledning. Det är bra. Men vi valde att koppla det till Swedavias flygplatser, de statliga flygplatserna, och säga att nej, där är det inte så smart. Om vi tar kostnadsskälet då, jag skulle vilja fråga ministern, vad skulle det kosta att separera det civila och det militära flygledningssystemet?
Vad kostar det Sverige? Sverige är unikt. Vi har kopplat ihop vårt civila och militära flygledningssystem. När flygvapenchefen säger vi kan inte låta våra JAS-plan styras av några internationella bolag hur som helst, då är det en hygglig, viktig fråga efter den senaste diskussionen vi har haft. Regeringen har haft år på sig att utreda detta. Har inte lyckats med detta. Nu har man tillsatt en ny utredning om detta. Men innan vi vet hur försvarets flygledning ska gå till så kan vi inte leka med den här frågan. Det handlar också om nationell säkerhet. Så jag tycker det här är viktiga frågor. Jag skulle gissa på, för att svara på frågan, jag tror det kostar ett par miljarder att bygga upp ett parallellt system för militär flygledning. Det kostar pengar. Någon skulle betala det. Så jag tycker man måste vara ansvarsfull i den här diskussionen också och vara långsiktig när man talar om flygets framtid och gör det på ett smart sätt. Jag är också oroad för vad som skulle hända med miljötillståndet om det här inte går igenom och så. Och det där måste vi följa. Vi kan ju inte besluta om det. Det är en lagstiftning som gäller och då måste ni göra ert jobb i den processen som finns nu. Men det är klart att skulle vi hamna i en situation där Arlandas utveckling skulle hotas, det skulle ju vara ett väldigt stort problem för Sverige framöver. Så jag hoppas att den frågan löser sig. Det finns andra partier som tycker annorlunda saker. Så är det. Men jag tycker det är viktigt att stå upp för det som Stefan Löfven var väldigt tydlig med igår. Jag vet att han fick frågan om Brommas framtid till exempel. Att det avtal som staten har, det gäller. Därför att det är så att Arlanda är väldigt överfolkat. Sen finns det en annan diskussion som vi inte kanske ska ta här idag som handlar om hur gör vi då för att ställa om våra samhällen mer hållbar utveckling på längre sikt. Du var inne på det själv. Vi säger att vi skulle vilja bygga mer av snabbspårväg i Sverige för att knyta ihop det svenska snabbspårväget också med Europa. Då kanske vi skulle kunna göra det på 2038 eller någonting sånt. Det är ganska långa perspektiv på det här sättet. Men genom att göra det så kommer fler människor, oavsett om Arlanda och Bromma tycker det är kul och ta tåget istället om det går snabbare att ta tåget. Det tror jag kommer att hända i många transporter som rör Sverige, kanske också kopplat ner mot Europa om vi bygger snabbspårväg. Det är en bra utveckling för Sverige tror jag att järnvägssystemet fungerar bättre än det gör idag. För det ligger en väldig kritik hur järnvägen fungerar i Sverige i vårt land. Vi kommer kräva investeringar för att lösa det. Så jag tror att man måste se på hela infrastrukturen och där gör vi mycket större investeringar än regeringen. För vi tror att investeringar i infrastruktur är någonting som driver tillväxt och nya jobb. Summa summarum, vi kommer göra det som krävs för att nå vårt övergripande mål och nå EUs lägsta arbetslöshet 2020. En viktig parameter i det är att flyget fungerar. Både inom Sverige för vår exportnäring men också för att få direktlinjer och Sveriges roll i världen att fungera. Det här är en viktig prioritering för Sverige som jag hoppas att vi är många som sluter bakom och faktiskt jobbar för. Det är kul att se en viss tilt här, att faktiskt se en viss uppgång i direktlinjen de senaste åren. Vi skulle kunna bygga på den framgången framöver och faktiskt visa våra grannländer att vi också kan göra vår hemläxa bra. Tack!